Nu ska ni ha en vuxmässa alldeles strax. Berätta lite. Ja, det stämmer bra det. Nu på måndag har vi bjudit in till en mässa kring det utbudet som vi har, som vi erbjuder. Allt från att läsa in grundskola, gymnasie, yrkesutbildningar och även yrkeshögskola. Så att vi kommer att presentera det utbudet vi har. Dan, du håller på att utbilda dig till drift- och underhållstekniker och har varit kock tidigare. Berätta, hur kommer det sig att man gör det här bytet? Ja, det beror väl på fler saker. Kockyrket har alltid funnits där som, ja, det är roligt fortfarande. Men det här blev ett bra läge i och med att vi flyttade tillbaka till en. Vi är nyligen öbor igen. Och plus svärfar tipsade mig om utbildningen. Plus historiskt så har jag haft ett intresse för drift, underhåll och tekniska saker, mekaniska saker framförallt nästan. Och hur tycker du att det är att plugga som vuxen? Det går absolut. Det är lite mer annorlunda än när man var. Man är lite mer eftertänksam nu och verkligen försöker. Nu vill man lära sig saker. Precis som för Dan kan det vara slumpen som avgör var man hamnar i sitt yrkesliv. Men det här är ju en vårdutbildning. Och att det blev det, vad beror det på? Det beror väl på att jag test- och sommarjobbade inom äldreomsorgen sommaren 2014. Och det var egentligen av en slump sådär som jag hamnade där. Jag hade inte tänkt på jobb inom vården innan. Men jag testade på det och det liksom det kändes jättebra.